publiken älskar den här killen och det är inte konstigt. Han är 17 år gammal. Tacklingen som han gjorde och skickade ut Frölunda spelaren i båset, den uppskattades utav hemmapubliken och han får speltid i 4 mot 5 och allt möjligt. 17 år bara, Mikael Zibanejad. Dustin Jolie. Oh, Hansens puck. Ja, det är mål. Det måste vara mål. Alexander Wendberg tar med sig den pucken. Jag tror att det är mål på den. Sörensen, och nu står hela hålet. Det är ju helt otroligt. Sörensen med sin otroligt fina fart under skridskorna. Sörensen. Lomar var där och försöker störa, men lyckas inte. Joakim Eriksson, bra spel. Jakob! Ja! 3-2! Jakob! Tillbaka från Jonsson Fjällby. Skellefteå under press nu. Under attack från hemmalaget.